Hej allesammans, jag vet att det har varit mycket adventskalendrar, men det har kommit hem ännu fler till mig, så jag tänkte att givetvis ska vi öppna lite kalendrar. Idag ska vi öppna Essence kalender, och det här är en väldigt, väldigt billig kalender som kostar ungefär 300 kronor. Det finns på Lyko, och jag har lämnat en reklamlänk här nere, så är ni taggade på att köpa den här eller någon annan utav de kalendrarna som jag har öppnat, så använd gärna mina reklamlänkar så att jag kan öppna ytterligare lite fler för er. Det här är Essence, alltså det är ett billigt märke som nyligen har kommit till Sverige. Det är ett väldigt stort märke i USA och i Europa överlag, men Sverige har legat lite efter. Men för ett tag sedan, kanske ett halvår, kanske lite mer nu, så tog Lyko in Essence, och jag är så glad över det. Jag älskar Essence och har testat väldigt mycket från dem. Det är ett väldigt billigt märke, så jag förväntar mig att den här som kostade, om jag inte missminner mig nu, 310 kronor kommer att vara väldigt, väldigt bra. Men vi får se. Den är jättesöt tycker jag. Jättesöt, och det är också såna här, alltså ska man säga, kartonger liksom. Och det, där vet ni, där har ni mig. Så jag kommer ställa den här, jag hoppas att ni ser lite grann. Och vi börjar helt enkelt med kartong nummer ett. Innan vi kör igång så vill jag bara säga det att jag tävlar ut två stycken stora Body Shop kalendrar på min kanal, och det är de stora för 13,95, och även en vegansk från Revolution. Det kommer också minst en tävling till med adventskalender, men den är helt enkelt inte kommit hem än. Så titta på de videorna för att veta hur ni vinner dem, men nu kör vi igång. Prenumerera också, tryck gärna på klockan och fortsätt följa mig för fler adventskalenderöppningar och givetvis sminkcontent året runt. Men nu, lucka numero uno. I första luckan så är det, nu ska vi se här, lägger jag ett skräp här bakom. Deras Essence I Love, eller Extreme i alla fall, Volume Mascara. Jag älskar, jag är inte en mascara person, men är det någon mascara som jag, handen på hjärtat, älskar, så är det deras Lash Princess med den gröna tuben, eller svart tub med grön text. Den är och jag har bara hört bra om Essence mascaror, så det känns ju kul. Den kommer jag absolut att ha kvar. Någon gång ska man ju liksom kanske använda mascara. Lucka nummer två. Då ska vi se. Alltså jag är väldigt exalterad över den här. Det är en av de jag är mest exalterad över. Oj vad fint. Det här är ett nagellack. Och det ser jättefint ut. Massa massa glitter och andra busigheter. Helt fantastiskt. Lite sådär duochrome typ. Väldigt väldigt fint. Jag har ju byggda naglar. Men jag gillar ändå att ha lite på tårna och så. Så lite brukar jag spara. Jag har sparat lite nagellack nu på senaste. Men wow vad fint. Lucka nummer tre. Som ni hör är jag lite snövlig idag, jag kan inte göra någonting åt det, det är så det är. Och sen är det en liten nagelfil. Alltså jag förstår att man har med sånt här lite plotter för att det blir extremt dyrt, annars så adventskalendrarna blir inte prisvärda, men jag väntade mig bättre från dig Essence. Fin då, den var i alla fall glittrig. Tre var det va, då är det nummer fyra. Nu ska vi se här, verkligen en välgjord kartong och så. Det här är en Essence kajalpensel i färgen Teddy. Jag har länge pratat nu i kalendern att jag är så jävla trött på de svarta kajalpennorna och vill ha en bra brun. Jag fick en bra, eller en brun i en tekniker bra, men jag tror att den här från Essence är lite lite bättre faktiskt. Eftersom jag tenderar att verkligen gilla Essence produkter, så är jag riktigt taggad. Kajalpensel i färgen brun Teddy. Gud vad jag är snuvig. Det går bra, ni får överleva det idag. Fem, kartong nummer fem. Några är jättelätt att öppna och några not so much. Där i är det såna här nail stickers. De här nail stickers ser i alla fall lite välgjorda och lite snygga ut. Jag förstår varför någon skulle använda de här liksom. Jag har haft lite problem med de billigaste kalendrarna som ni vet om ni har sett. Och svinfin den här verkligen. Inget jag kommer behålla själv dock, eftersom jag som sagt går och gör mina naglar. Var det nummer fem då? Då är det här nummer sex, eller? Mm. Nummer 6. I'm very excited. Ooh. Baked metallic highlighter. Kolla vad fin den ser ut. Wow. Vi swatchar. Jag ska inte swatcha allt, men oh yes. Jag älskar Essence highlighters. Den här skulle Angelica Nyqvist tycka om, tror jag. Hon gillar verkligen så här peachy highlighters. Det är verkligen den här. Ska tipsa henne om den. Eller om du tittar på det här, Angelica. You would like this. Så himla himla fin, kommer 100% att spara, speciellt nu när jag swatchade den då, men kommer ändå göra det. Vill ni att jag testar det här sminket i en video, så glöm inte bort att lämna det i kommentarsfältet, så att jag vet det. Kartong nummer 7 är
ett nagellack. Och det är ett rött nagellack. Santa Baby heter det här. Superfint, superfint. Men, nice. Och så att det var 7 eller? Då är det 8. Och 8 är ett... ett läppstift. Det var lite oklart. Jag fattade inte vad det stod på. Det här är ett rött matt läppstift i färgen Adai B. Adai B. Velvet Matte Lipstick. Ser skitfint ut. Den där är jag också taggad på att testa. Jag älskar som sagt Essence. Så jag kommer ha svårt att ge bort någonting ur den här. Eller liksom inte hårdare. Var det 8 eller? Ja, då är det 9. I kartong nummer 9 så är det en penna till. Och det är deras Soft Contouring Lip Liner i Going Steady. Jag tror faktiskt att jag har den här färgen. Åh, ja det har jag. Den här äger jag. Superfin. Lite såhär mav, lite lila. Fantastiskt fint. Den får någon av er äga. 10 var det va? Yeah. Här i är det Gift Tags. Okej. Det är alltså sådana här som man sätter på presenter. Ganska söt grej att skicka med faktiskt. Det får man ge Essence. Även om det är en skönhetskalender. Den är väldigt väldigt billig och de här är väldigt söta. Allting är väldigt välgjort och framplockat. Inte bara ifyllnad. Och det uppskattar jag faktiskt riktigt mycket. Det är skillnad på en billig kalender och en billig kalender. Verkligen. Kartong nummer 11. Då ska vi se. Ett nail polish. Och det här är Naughty or Nice. Det är typ som mitt ringfinger. Alltså det är ett gunmetal glitter typ. Superfint. Men vi har ju redan diskuterat det här med naglarna. Kanske borde jag behålla det här rakt nu när jag har de här naglarna och måla dem på tårna. Perhaps. 12. Oj. I nummer 12 så är det ett armband som det står Believe på. Bracelet with a cute message. Det var ju faktiskt jättegulligt. Det måste jag faktiskt ge den. Jättesött. I like it. 13. En större kartong. En penna igen och det är en eyebrow designer pencil i färgen blond. Den här kommer jag inte behålla för att jag är ju inte blond. Däremot så har jag en ögonbrynspensel eller en ögonbrynspenna ifrån Essence sen tidigare som jag tycker mycket bra om. Så den får gå till någon av er senare. 14. Alltså verkligen välgjord så här kartong liksom. I like it a lot. Här är det ytterligare ett. Nej. Moisturizing, nej, nourishing hand cream. Ni vet att jag älskar handkrämer. Ska vi se om den... Åh, jävlar vad gott den luktar. Mm, okej. Okay. Kommer 100% att spara. Älskar handkrämer. Det är all about... Jag lever för det. Det kör vi på. 15. I 15 så är det en bath bomb. Och det är, eller ska man se här... Oj! Det är en rosa badbomb. Let the magic begin bath bomb. Det står ingenting vad det är för doft och den doftar inte heller. Eller så är jag bara för täppt i näsan. Men kul! Som sagt, min 5-åriga systerdotter kommer älska varenda liten badbomb som jag får. Så de blir använda helt klart. 16. I kartong nummer 16 så är det ett nail polish. Det är mycket nagellack. Det är fjärde nu. Men... Det är ett rosa väldigt, väldigt fint. Det ska de dock ha. Att alla de här är ju fruktansvärt fina. Hade det varit så att jag, alltså att jag gjorde mina naglar själv, då hade jag 100% släppat på det alltså. So beautiful. Vad var det för färg på den här tänkte jag säga? 16 måste det ha varit då. Då är det 17 nu. I nummer 17 så är det oil control papers. Det här pratar jag om ofta om man är oljig och har en problem att bättra på sitt smink under dagen. Då är såna här blotting papers eller oil control papers helt fantastiskt. Så det tror jag många skulle alltså gilla att ha. 18. Nu ska vi se. I 18 så är det ett lip balm och det är color changing lipstick förresten. Color changing lipstick. Från black to pink. Det här är svart hörni. Okej, det där måste vi testa. Svart till rosa. I am excited. Den måste vi absolut testa. Sedan är det kartong nummer 19. Var det inte så? Yes. Och i den så finns det You are magical pocket mirror. Okej, en liten spegel. Fair enough. Fair enough. 20. Ett nail polish.
ett nagellack i ett jättefint djupt rosa nyans. I like it a lot actually. I like it a lot. 21. Vi ska se. I lucka nummer 21 så är det message stickers som faktiskt är sjukt söta. Säga vad man vill om alla de här plotte sakerna, men gud vad söta de är. Verkligen välgjorda. Allting har en speciell liksom, det är inget sånt här super, ni vet, som alla. Alltså lite typ som Teknik och Sankiström, de är gjorda på samma fabrik. Det är inte speciellt välgjort. Men de här är ju verkligen speciella för Essence liksom. Så det får man faktiskt verkligen ge det. 22. Den här tror jag verkligen att om man är lite yngre kommer man tycka om den här. Och hittills så är det typ 1, 2, 3, 4, 5, 6 saker som jag verkligen är så här. I need that. Ett till lite mer mörkrött nagellack. Superfint. Då är det alltså 6 nagellack. Så man måste ju gilla nagellack om man håller på med den här. Näst sista kartongen nummer 23 är ring och bracelets tattoos. Cute. Fair enough. Och i sista kartongen 24 så är det en ögonskuggspalett tror jag. En palett av något slag. Det är en eyeshadow palette. Oh. Okej, okay. Så här ser den alltså ut. Och så här. Wow. Gud. Vad fin. Helvete vad fin faktiskt. Den här måste vi testa tillsammans, hörni. Okej. Okay. Riktigt bra kalender. Så här ser den alltså ut när den är färdig. Jättevärt. Här ser ni min skräphög. Verkligen en värd kalender. Den här är väldigt, väldigt billig. 300 kronor. Inte den billigaste som vi har öppnat. Men en av de bättre billiga. Mascaran, jättekul. De här olika. Jag fick ju två läpppenna. Eller en läpppenna, en brynpenna och en kajal. Jättebra. Highlighten såg jättefin ut. Lite läppprodukter, lite handkräm, lite så. Jag hade gärna sett kanske en bronzer. Kanske en ett rouge. Kanske någon liten mini ögonskugga. Kanske en ögonskuggspenna. Essence har så fruktansvärt mycket i sitt sortiment. Men det kommer ju en till Essence video där de har typ en liten DIY kalender som jag kommer öppna för er. Så jag hoppas att ni är taggade på den också. Vill ni köpa den här, vilket jag tycker är ett jättebra alternativ om ni har ett yngre barn eller bara vill ha lite billigt men ändå mycket hög kvalitet smink, så tycker jag absolut att det här är ett bra alternativ. Så jag lämnar reklamlänken nere i beskrivningen. Glöm inte bort att prenumerera innan du går härifrån. Kika på de andra kalendervideorna också. De är sjukt roliga om jag får säga så själv. Ha en jättebra dag nu, så syns vi igen i min nästa video. Bye!